Så ska vi klasta mleglöma i poeden. Om ni vet vad det betyder. I mleden. Det är en liten terrier. En engelsk terrier. Liten elak fan. Specialist på vita brevbärare i benen. Den lilla terriern ska vi inte få någonting av idag. Nej, det ska vi inte. Men däremot så ska vi få dansa till någonting som heter Hur går det?